Sådär då. Hej och välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag bara snabbt visa, för jag har varit på ett läger där jag har gjort 2 aktiviteter, streetdance och webbprogrammering. Det är en blandning. Så jag har gjort en egen hemsida. Så jag tänkte egentligen bara visa idag, ja, vad den heter. Om ni vill kan ni gå in och kolla på den. Det kommer vara länk till beskrivningen också. HTTPS, som många sajter börjar med, /läkers. Sen står det den här uppe, men jag skriver den då. Och då är det musikvilmer med små bokstäver ihopskrivet .glitch, som är sajten jag redigerar i, .me. Och för det trycker ni OK. Och jag tror det är viktigt att ni trycker i den här högsta där uppe, så att ni inte går in på Google och söker. Och då kommer det upp här. Och då har jag gjort en egen. Ja, om ni har frågor och läs vad som står och grejer. Ja, om ni har frågor så kan ni bara fråga i kommentarsfältet, så kommer jag svara på alla frågor. Så att checka kommentarsfältet om ni får svar på er fråga. Ja, så jag bara går in på hemsidan. Det är menyn här uppe, det är hemartister och kontakt. Och som sagt, här står det till och med att den är liksom falsk, och ni kommer förmodligen förstå varför. Men i alla fall, så tack för att ni tittade på den här korta videon. Hej då.